God kväll mina vänner, låt mig berätta inledningsvis en liten historia ur mitt liv, sann historia. Okej, Göta Lejon, lyssna på det här. Jag gick förbi en riktigt fattig person häromdagen. Jag försökte inte skratta åt honom. Det gick inte, de ser ju för roliga ut, har ni sett dem? Jag har en fråga. Hur kan det komma sig att det bara är folk med riktigt, riktigt dålig klädsmak som är uteliggare? Finns det ett samband? Han kom fram till mig och sa, ursäkta herrn, har du 3 kronor till en kopp kaffe? Och jag var tvungen att säga, 3 kronor, vad dricker du för skitkaffe? Och borde du verkligen dricka kaffe? Jag menar, är det inte svårt nog som det är? Och somna i en portuppgång? Men... Tack, men vad vet jag? Vad vet jag? Som ni kanske ser, jag skiljer mig lite från många andra komiker som ni kommer se här ikväll. Jag gillar att klä mig propert, jag kammar mig, jag tar en dusch då och då. Jag gör alla de här sakerna, men då får man också stå ut med fördomar. Fördomar från folk som du, folk i märkliga västar som tittar på mig, säger Hallberg. Och tänker, du din jävel, du har säkert tagit din pappas BMW hit ikväll. Det har jag inte, okej? Okay? Jag har inte ens åkt bil hit. Faktum är att det var 2 marokkaner som bar mig hit i bärstol. Men ni behöver inte oroa er för marokkanerna, okej? Okay? De är lite trötta, men de fick bra betalt. I dadlar visserligen. Men de älskar sina dadlar, eller hur? De kan inte få nog av den skiten, marokkanerna. Jag vill vara tydlig här med att jag älskar marokkanerna. Utan dem skulle jag inte kunna ta mig någonstans i den här stan.